gå så till det. Hej och välkommen till min kanal. Nu har vi en till gäst med oss idag. Här är Mattias. Här är Frida. Hej hej. Och nu ska vi testa något beanbossed. Yellow beans. Så vi får se vad som händer. Jag vet inte riktigt hur reglerna är, men man ska sno på ett djur i alla fall. Och man kan få äta en snorkråka om man har otur. Ja, så. Otur. Annars är det godis. Vem börjar då? Jag kan börja. Ja, kör på du. Och så väntar vi till, vad är det där då? Det där var orange. Förslom. Förslom. Det är en plå. Vart en... Det var det. En blå. En blå? Ja, det, ja, det är väl blå. Ja, men den är inte blå. Själva karamellen är inte blå. Är det den där? Nu väntar jag tills ni har snurrat runt då. Så ska vi smaka. Du fick... Nej, du ska inte ha samma. Du fick en svart. En röd va? Svart. Den där va? Ja, svart. Jag har ingen aning om vad de här tabletterna är för någonting dock. Igen. Du ska inte vara slika eller? Blå fick ju du. Jag fick ju den där. Berry blue. Ja men blå en enkel blå. Så jag tar en sån här. Ja, jag fick en... Kan du se vad de är för någonting? Du ja. Se vad som står. Jag fick den där ja. Jag fick en orange typ röd. Jul. Ja, du, är det godis för dig då får du äta persika. Vanlig persika. Eller så är det... Vad fan står det? Min luktar kaffe. Ja, min luktar inget gott. Säga. Min luktar kaffe. Vad luktar din då? Ingenting luktar min. Ja, skål då. Ja, men skål då. 1, 2, 3, kör vi. Jag fick en cappuccino. Åh, jag fick tandkräm. Jag fick tandkräm. Det står ju tandkräm du. Ja, jag tur. Ja. Tandkräm är ändå inte illa. Oj. Jag fick en cappuccino. Jävlar vad det smakar tandkräm. Det var inget äckligt det här. Men jag vet inte fan vad det smakar. Vad kan det vara? Vad står det? Peach. Eller är den här? Här nere är den. Jag tyckte de såg likadana ut. Ja, de gör ju det. Just det. Ja, men det var sådär. Nästa men det var inte äckligt alls. Nu får du börja då. Nu ska jag börja en gång. Nu börjar Mattias. Men hur gör vi då? Tills någon tappar ur eller? Ja, eller någonting. Jul. Den som är kvar sist vinner. Ja. Jag fick en vit... Den som spott ut först, den åker ut. Du fick en gul, det är den. Den där. Ja, gul. Där. Nej, jag kan få ruttet ägg nu. Nej! Ja, men ta bra. Den nu då. Den där? Ja, den där. Nej, vill du det kan vara ruttet ägg. Ja, det kan vara grön. Nej, en blå. Vilken en blå? En sån där. Tandkräm. Ja, tandkräm är god faktiskt. Jag var mitt emellan där, det var lite fusk. Fick du en gula? Nej, vi ska ha olika. En röd då? En röd. Ja. Är det den där? Ja. Jag fick en röd. Jag vet inte vad det är. Då provar vi ena. Ja, hoppas inte på ruttet ägg nu bara. Nej, jag törs inte smaka. Jag fick tanken. Åh, fy fan vad vidrigt. Jag fick en äckad godis. Vad smakar den? Äckad. Vad smakar den? Jag vet inte. Smakar den då? Åh, fy fan. Den är god. Den var ju god ju. Tandkräm var ju skitgod. Ja, jag säger ju det. Det är supergod. Varför gör de inte sånt där godis för? Åh. Det smakar... Vad fick jag? Starkt. Det smakar fan. Det var helvete äckligt. Det smakar starkt. Vad är det inte äckligt då? Ruttet ägg tror jag mitt i det. Vill du äta ruttet ägg? Åh. Eller har du gjort det? Men då stod jag igen då. Ja. Vilken har gett upp den? Ja, men fy, jag fick en till sen där blå en. Mm. Jag hoppas du får ett äckel nu. Mm. Nu tar jag. Jag fick. Jag har inte svart min hela. Ja, men det måste du göra nu. Jag är på väg. Annars är du ute. Ja så, nu är jag borta. Den där. Men du har ju tagit blå. Du får ta en annan. Men jag fick en blå nu. Alltså. Ja, men ta en blå då. Ta den där blåa nu. Det är vad spelet det kanske är. Inte, det kan, ja. Skål då! Skål. Kanske inte tanken, jag kanske är godis nu eller? Jag får ju bara äcka godis här, ja. Vad kunde man få med i blå? Äckel. Men vad? Antingen är det... Åh för fan, den här var vidrig. Bärmix, det är den jävla
Berry Blue, Berry Mix eller tandkräm. Ja, det var ingen av dem som var äcklig i alla fall, för jag fick den andra nu. De var nog inte äckliga. Åh, ja. Oh, fy fan. Det där... Oh. Den där fick nu, de var inte äcklig. Nej, den här var äcklig. Jag får ju bara äckliga godis här, ja. Jävla fuskbälle. Vill du... Ja, jag fick nu jävla... Det är ja, inte bättre, jag fick det andra. Nu kör vi igen då. Det var det fjärde gången då. Ja, du fick nog röd. En bit. En bit? Mm. Det är den då. Ja, en röd bit. En bit. En bit med lite prickar på. Och den där var ju vidrig, den där. Och vad fick jag? Vad kan jag? Den där. Den där är häftig. Vilken är den? Är svart. Nej, men den... Den är svart. Ja, men det är en... Eller vilken är det? En bit. Där, där. Där. Jaha, du fick en sån här. Ja, men... Vad är det? Du fick brun, du. Massa brun. Den där. Den där måste det vara. Den tar jag. Fast jag inte får något vidrigt. Skål igen då. Varsågod. Jag törs inte. Åh fy! Men fan, tredje, fjärde gången jag får så äckel. Den här var vad skulle det här vara? Riktigt jävla vidrigt var det här. Vad kunde den där vara för någonting? Marshmallow och toast. Ja, det är marshmallow. Jag fick en marshmallow. Varför får du så jävla mycket gottis här då? Det smakar bara sött det jag fick. Det här smakar ju fan vidrigt det här. Jag fick också vidriga. Ja, men det är fan min fjärde vidriga. Ja, så man får en vidrig nu då. Vad är det här? En lila. Den där. Vad är det för någon? Vilken är det den? Den. Eller? Matte, hjälp mig. Vi får se. Är det den? Slå är det om den? Dig linje. Slå om. Nej, men jag hade den. Ja, hade du den? Är det den? Så jävla svårt att veta. Man får ha olika färger på alla för. Det finns ju fan sju färger och åtta. Är det den här? Nej, den är rosa. Ja, den där. Den måste ju vara mer den rosa. Den på lila där. Den ser ut som att den var annorlunda. Inte. Vi tar den då. Det är lite svårt eller, att se vilka det är. Den eller den? Det finns tre likadana som ser likadana ut. Mm-hmm. Ska jag snå om då eller? Jag gör det. Ja, då fick jag en sån i alla fall. Vi kör våra egna regler om ni inte förstår det. Ja, nu tar den där. Nu här tar jag. Den där fick du ju för fan. Du kan ju för fan inte välja eller? Jag tar den här då. Han väljer. Men det tog du ju nyss. Vad är för jävla regler? Han väljer. Ja, nej, nu tar du den där. Du kan men, inte pilla på den. Vilken ska jag ha då? Jag vet inte vilken... Den där fick du. Ja, då ska du ta den röda. Ja, den jävla... Då tar vi den där. Så. Nej, jo. Du ska ta den där jävla röda. Vilken röda? Den där fick du. Där har du en röd. Den jag ska du ta. Varför du slog om? Jag slår nu då din mupp. Jag då. Tar du en sån jag där fick ju den nyss. Ja, men då tar du en till sån där. Kanske gott. Gott? Jag, får, ju bara, blå, jag får ju bara äckliga. Jag, vadå bara äckliga? Jag har fått äckliga hela tiden. Det där med den röda prickar. Det är svårt. Vilken är det där? Den där. Ta en bara. Ja, den där. Nej, det är den väl. Det är ju två. Ta en av dem. Plapp. Ja, men jag måste veta vilken som är vilken. Men ta en. Den där. Den där. Det är samma. Nej, det är för lite. Nej, nu har du valt. Nu är det min tur. Jag får en svart, ja. Ja, den är där. Den var brunan. Nej, men det är väl lika. Är typ samma färg. Skål och välkommen. Ja, skål och välkommen. Nu ska vi ta. Kan jag få någon godis nu? Däckel så vill jag inte vara med mer. Åh! Jävla god den var! Åh! Nu! Jag fick godis. Jag fick cappuccino, ja. Åh, jävla vad god den var! Vad fick du för äckel? Nej, han fick nog. Och kolla där. Oh, fy fan vad äckligt det var. Vad var det som var? Jag fick persika. Vad fick jag för persika något? Godis. Vad fick jag för? Tog du sådär svart eller? Nej, det var jag. Jag fick röd. Den här. Jag tror jag fick den eller om det var den. Det är svårt att se. Vänta, du fick. Fick du den äckliga eller goda? Äckliga. Gammalt plåster. Mm. Nej. Det vet jag ju dock inte hur det smakar, men det smakar inte. Men vadå nej, det här går ut på det här spelet. Jag fick en vit, här är en vit. Eller, är den här? Ja. Eller är den här? Det är den där, den är ingen prickar på sig. Ja, det är skitsvårt att se det här. Varsågod. Du fick den med prickar på. Ja, ta den vita med prickar, tack. Jag tar den igen. Fick jag då? En blå? En blå, en tandkräm. Tutti futti eller stinkande fotsvett. Det får jag. Ja, skål då. Skål.
tandkräm. Nu fick jag något äcklig igen. Det här smakar tandkräm. Smakar din då? Jag tog tandkräm. Nu står du upp och ner. Kan du... Det ser ju inte en dåligt. Men vad ska du ha för något? Den där vita var det. Den med vita med prickar på. Och marshmallows. Antingen är det smutsigt med diskvatten eller grättårta. Ja, då är det grättårta det här, för det var inget. Och bägge två är äckliga. Det spelar inte så stor roll, jag tycker inte om grättårta. Mm. Jag fick en jättegod, ja. Det är godis. Mm, nu kör vi gärna. Ja, jag kan köra. Nu fick jag röd. Ja. Finns det några röda kvar? Ja, det där. Rött har inte jag smakat. Och jag fick en blå. Nej. Det är bara fuske.